allihopa! I denna video ska ni få en first impression. I denna så ska jag visa Makeup Store's bronzer. Ja, sådär, en spegel. Jag tycker det är så bra med speglar. Sen också med show. Så en liten kudde där. Så ser man att det står Makeup Store. Den är väldigt lättbrun. Så här ser det ut. Tycker det är jättefin färg på bronzer. Och ja, den är lite skimrig. Och jag vet att jag har sagt mycket att jag gillar inte skimriga produkter och lite sådär. Men jag har fått ett litet tics på nu att alltid ha skimrig bronzer. Eftersom jag inte tar bronzer i hela ansiktet då, som jag vet att många gör. Utan lägger dem på de små ställena här i tinningen. Och lite upp mot pannan, fast bara här då vid hårfästet. Och sen här, jag kör trean liksom. Det är där jag lägger. Och då gör det inte så mycket om det är lite skimrigt. Jag tycker det är jättefint. Och jag älskar när en tjej står i solen och det skimrar till lite här liksom. Och till denna då så kommer jag använda min skulpterborste. Jag kommer inte skulptera så mycket, men det funkar även väldigt bra att bara lägga ett bronzer. Sen kommer jag använda min andra. Vill ha spyrborste och bara blanda ut det så här. Så det ska inte liksom vara skarpt och det ska inte heller vara bara ett streck. Det ska ändå ligga en bit här. Så vi kör, så vi hoppas nu att det här är bra. Nu när jag gör så här. Känner jag direkt att det är ändå det är snabb produkt som nås här. Ni ser. Så ska jag av lite. Jag vet inte, eftersom det är första gången jag provar den, vet inte om den är så pass stark så att om jag bara skulle ta och lägga på att det liksom fastnar. Eller att det går att blanda ut. Det är alltid viktigt att vara försiktig från början. Så lägger jag här nu. Jag tycker det är så lätt att ha den här lilla borsten. För om man vill känna att ah, nej, men det här blev för skarpt så brukar jag bara älska att ta den här och bara blanda ut det fint. Alltså den var inte jättesynlig. Men kanske jag som är lite snål när jag lägger på. Ja, alltså jag vet inte riktigt. Det var inte jätte, alltså. Jag vill ändå ha den naturliga, men jag tyckte verkligen alltså den syns inte alls. Men jag vet inte, det känns som att jag är för snål, men det känns ändå som att jag bara lägger på och det... Ja, det händer inte så mycket. Alltså jag gillar det på något sätt eftersom att det är så pass naturligt, men på något sätt ville jag, eller jag trodde att det skulle hända lite mer. Vad ska jag ge den här? First impression, jag kanske gillar den mer och mer, who knows. Det var ingen 10, detta. Det var väl en 7 kanske, för att alltså, på något sätt vill jag den. Jag vet att folk som kanske vill ha mer intensivt kanske inte lika gillar den lika mycket. Men... Så det här var min first impression på Makeup Store's bronzer. Bronzing powder. Så, men det var så här jag tyckte. Såklart så funkar det olika på alla människor. Och ja. Hoppas ni gillar videon och gilla och kommentera om ni vill ha fler. Ha det gött, hej!